Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Det börjar illa för nummer 5 Maggie Cash och ett Irish Bocco. Där framme 2 Filur Sisu, 4 Smoking Joe och nummer 6 Teton Lindemann. Där bakom nummer 3 Fruska Am. Femte häst är nummer 7 Typhius Face. Ur den första kurvan så leder storfavoriten nummer 4 Smoking Joe. Följs i rygg om nummer 2 Filur Sisu. Sedan är det 6 Teton Lindemann. Diskvalificerad nummer 5 Maggie Cash, Roger Malmqvist och diskvalificerad nummer 1 Irish Bocco Johnny Tactor. Första 500 meterna öppnades efter en 14,2. Vi börjar sista varvet med storfavoriten nummer 4 Smoking Joe i ledningen. Längden före 2 Filur Sisu och nummer 7 Typhius Face. Avslutar gör 6 Teton Lindemann och nummer 3 Fruska Am. Drygt 800 meter kvar och hästarna ska strax ut på den sista bortre långsidan. Leder gör nummer 4 Smoking Joe. Längden före 2 Filur Sisu, 7 Typhius Face. Sedan är det 6 Teton Lindemann och nummer 3 Fruska. Samtidigt når man 1000 meter efter en 16,2. 550 meter återstår. Leder gör storfavoriten nummer 4 Smoking Joe. Snett utvändigt 7 Typhius Face. I rygg på ledaren 2 Filur Sisu, i andra spår 3 Fruska Am och så avslutar 6 Teton Lindemann. 4 Smoking Joe leder, halva längden före 7 Typhius Face. Där bakom finns nummer 2 Filur Sisu. På väg in på upploppet då med nummer 4 Smoking Joe i ledning. Utvändigt 7 Typhius Face, där bakom nummer 2 Filur Sisu. 4 Smoking Joe leder, före 7 Typhius Face och försöker också nummer 2 Filur Sisu. Nummer 4, Smoking Joe leder. 2 Filur Sisu kommer närmare. Galopp för 7 Typhius Face. Nummer 4, Smoking Joe. Vi har precis sett första uttagningsloppet till svensk uppfödningslöpning. Ett utav 4. 2 är på Jägersro ikväll och 2 på Solvalla. Imorgon kväll. Smoking Joe, Filur Sisu och Teton Lindemann heter de tre första finalisterna. Grattis till seger med Smoking Joe, Ludde. Tack så mycket. Den kanske största förhandsfavoriten till svensk uppföljningslöpning. Och hur kändes han? Nej, det är så ni från sidan. Alltså, han känns ju helt grym. Han är lite strulig med munnen bara när man liksom måste hålla lite i honom och så när han ska upp till bilen. Så att han, och han har väldigt mjuka, fina grejer på honom. Så att, men de är ju ofta lite mjuka om tänderna här unga stället, så att jag får laborera lite och kanske hitta på något ännu mjukare till honom. I övrigt så var det och tur. Förutom det där, kändes det som det skulle då? Nej, sen kändes han ju bara gående och gående. Jag försöker köra ett snällt lopp på honom idag och inte köra för mycket utan spara lite till finalen. Men direkt när de kom upp och började närma sig honom så bara tog han tag i grejerna. Så att det är sällan man kör en ung häst som är så ung och ändå så målinriktad. Han vet vad han gör på banan. Det är en grym känsla. Jag vet ju att ni tränare har väldigt svårt att jämföra hästar. Men du som har haft så många stjärntvååringar, vad sätter du in Smoking Joe? Alltså, alla de som har vunnit uppfödningsloppet med, de har ju blivit stjärnor sen även som äldre. Utom en eller två stycken som lämnar mig efter 2 säsonger. Så, men han känns ju absolut som en sån häst som är mycket utveckling. Han går med järnskor och sula och fast bomull och sådär, men ändå liksom bara kliver i grejen. Det känns som att han inte bara är en tvååring utan han kommer utvecklas vården. Nu kan du se fram emot nästa lördag med tillförsikt. Ja, nu tar vi lite lugnt och försöker hålla en pigg och glad till nästa lördag så ska det nog kanske bli bra. Dina andra tvååringar här som ska ut i nästa hit, vad säger de då? Nej, men för att nöjda. Jag var extra nöjd med Zoe faktiskt. Hon kändes väldigt pigg och glad men ändå samtidigt väldigt harmonisk. Så hon känns fantastiskt fin. Så jag tror att hon kan göra en riktigt bra insats idag. Grattis till det så länge, Ludde. Tack så mycket. Ludvig Collini, han vinner första uttagningsloppet med Smoking Joe.